Vädret presenterades i samarbete med Svensk Fastighetsförmedling. Skilda världar hette en dokusåpa för ett antal år sedan och idag ska det handla om skilda världar på riktigt. Vi ska få möta Majid Ahmed Alsari. Ni kan stöta ihop med honom på Storgatan i Kil när han är hemma i Sverige. Skulle ni komma till Bagdad kan ni möta samma man omgiven av ett antal livvakter. Majid är nämligen tjänsteman i irakiska försvarsdepartementet och generalsekreterare i Intifada-partiet, ett av partierna som står bakom den interimsregering eller övergångsregering som leds av premiärminister Alavis politiska plattform Nationell Irakisk Demokrati. Välkommen hit, Majid. Tack så mycket. Du kom till Sverige 1993 som flykting med hjälp av FNs flyktingkommissariat och flydde undan Saddam Husseins regim. Kunde du någon gång drömma om att jag ska snart få komma tillbaka och bygga upp ett demokratiskt Irak utan Saddam Hussein? Jo, hela tiden den mål framför mitt ögon. Och jag lever bara för att den situationen. Vi tror att Irak ska bli fri och irakiska folk kan bli bestämma själv. Och Irak kan bli en demokratiland. Därför vi jobbar hela tiden när vi kommer här. Bo media, med FN, med europeisk parlament. Vi träffar dem och vi försöker att lämna Saddam till tingsrätt. Och vi gör stor demonstration i London varje lördag på Storgatan i London centrum varje lördag från klockan 5 till klockan 7. Alla irakier de åker från Europa, från andra världen. Och göra där demonstrationen vill ha Saddam lämna till tingsrätt och Irak blir fri. Och vi inte glömma Irak när vi kommer flykting. Nej. För en månad sedan så hölls det första demokratiska valet i Irak på mycket länge. Beskriv känslan för dig och dina landsmän att gå till en valurna i Bagdad. Den var inte bara normal val som andra landet. Vi tror den 30 januari, den valdagen, var födda nya Irak, precis född på den dagen. Och irakiska folk som de var, de vill, som man träffar andra special eller på fest, alla tar fina kläder och går med barn och promenad. Och jag, som jag kan inte kontrollera när jag ser folk så. Jag börjar gråta att irakier säger nej, inte bara till diktatorn, nej till terrorist, nej till alla invandrare kommer och vill elda Irak. Och sen det var, jag tror, demokratisk karneval, inte bara en dag, normal dag. Det tar ju lång tid att bygga demokrati. När får vi uppleva fullvärdig demokrati i Irak och ett fungerande samhälle? Jag tror det behöver mycket jobb, men inte så lång tid. Jag tror mellan 5 och 10 år kan Irak bli riktigt demokrati. För att vi börjar från noll, det finns ingen parlament, ingen erfarenhet på demokrati. Och nu vi börjar sakta, man kan säga. Och om grannar också, irakiska gräns släpper oss och vi kan bestämma själv. Vi behöver mellan 5 och 10 år Irak blir riktigt demokrati. Du är rådgivare åt försvarsministern i försvarsdepartementet i Bagdad, jobbar med terrorbekämpning. Vi hör dagligen om självmordsbombare som åker in med sina bilar i polisstationer. När får ni kontroll på den situationen så man kan gå ut på gatan utan att vara rädd? Vet du, när Saddam försvann, han lämnade i Irak över 6000 terrorist från Al-Qaida och från olika grupper, de kommer och vill kriga med honom mot Amerika. Och de tror när de ska döda irakiska folk, de ska gå till paradis. Och därför finns ingen kanal man kan prata med dem. De är nu på olika ställen och jobbar som
De bara vill döda irakier. Mm. Och vi har ingen, man kan säga, räkna hur mycket kvar från dem. Men vi kan gissa från 6 till 1 år irakiska blir helt säkert. Mm. Nu har vi pratat mycket om situationen i Irak och vår tid är nästan ute. Men du är svensk medborgare, du återvänder så ofta du kan till Kil. Är det skönt att komma hem till Sverige, du är svensk medborgare, och få koppla av? Ja visst. Jo, det här, jag tror det andra, andra landet och Kil, andra stad till mig. Det liksom södra Irak. Och jag känner att här jag har väldigt mycket kompisar och väldigt mycket vänner och min arbetskamrat. Plus att jag har mina barn, de här, jag har 3 barn. De föder här, 2 styck och läser på svenska. Och jag är jätteglad när jag kommer till Kil. Tack ska du ha för att du kom hit, Majid. Det var allt vad vi hade att bjuda på idag. Men vi är tillbaka igen på måndag morgon. God afton.